God morgon allihopa. Navid Malik heter jag, och om du är ny i våra gudstjänst, jag jobbar med OM Sverige och delar evangeliet med alla som kan prata engelska, urdu, punjabi och hindi och några olika språk. Jag är en missionär och reser mycket runt i världen. Idag det är min privilegium att jag ska dela Guds ord. En gång till, jag ska säga att min språk är inte perfekt, men en som är perfekt, han ska hjälpa mig att berätta vad är i hans hjärta. Så vi måste tänka på honom ett Gud, vad du ska säga till mig idag. Och jag tror att han ska välsigna oss idag. Kanske det är fyra gånger för mig, fjärde gång, att jag pratar om mission. Och jag ska fortsätta till Jesus Kristus kommer tillbaka. Om jag ska vara hit i världen. Eftersom det är jättedjup ämne. Djupast även huvudet. Så vi måste tänka på det, vad är idag för mig. Förut, när jag sa några saker om mission, så här jag sa att om mission är en uppdrag, en arbete, en kommission som Jesus Kristus ger till hans efterföljare eller lärjungaren. Och i mission, vi pratat om Matteus evangeliet kapitel 28, vers 18 till 20. När Jesus Kristus sa till hans lärjungaren att gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Det är kort sammanfattning. Och sen i Markus evangeliet kapitel 16 och vers 15. Vi ser är gå ut i hela världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Och sen vi också berättat om apostlagärningarna kapitel 1 och vers 8. Att när helige ande ska komma över dig, du ska vara min vittnen till jordens yttersta gräns. Det är en mission våra Herre Jesus Kristus ger till hans lärjungaren. Men jag ska säga att varje troende i Jesus Kristus och efterföljare av Jesus Kristus är ansvarighet om mission. Eftersom jag ska säga att vi alla som sitter hit, vi har en mission. En troende kan inte bli utan mission. Varje troende har en mission att jobba på det mission. Och vad är en mission? Gå ut, dela evangeliet och gör lärjungaren. Så det är våra mission Jesus Kristus ger till oss. Och vi ska arbeta på det. Vi måste arbeta på det. Det är jätteviktigt. Sen, det är inte bara mission. Men jag också så att det är en annan sak. Och det var vision.
det inte funkar kanske. Men det är, det är en vision också. Vad är vision? Förut jag pratat om vad är en vision. Vision är jätteviktiga om vi har en mission. Utan vision vi kan inte göra arbete för Guds rike. Det vision kan vara personligt eller tillsammans vi är i församlingen. Så det kan vara personlig vision och det kan vara församlingen vision. Våra kyrkan, våra församlingar har en mission att dela evangeliet. Och vi har en vision också. Att hur vi kan göra det arbete. Till exempel. Var kommer jag att vara? Var kommer jag att vara? Eller vårt församlingen ska vara efter 6 månader? Efter 1 år? Eller efter 5 år? Var jag ska vara? Eller våra församlingen? Eller våra familj kanske vi kan säga. Eller organisation. Var ska vara efter 6 månader? Eller efter 1 år? Eller efter 5 år? Sverige har en mission och vision. Varje organisation och församlingen i kyrkor i Sverige, i Pakistan också, de har en vision. De visar att var vi ska vara efter 6 månader, eller efter 1 år, eller efter 5 år, var vi ska vara. Och vidare. Våra församlingen pastor Andreas presenterar hans vision i våra församlingsmöten. Ofta jag hör att vad han är en vision att jobba på missionen. Key Servant och Alpha Kors är en arbete under det mission och vision. Jag är här. Sen jag ska säga att om du vet inte, du vet. Men om du vet inte vad är våra församlingen mission eller vision. Sen prata med Andreas efter församlingen möte. Han kan hjälpa oss i bra sätt. Om du vet, sen låt oss arbeta tillsammans på det mission och vision tillsammans att Guds rike kunde komma i Sverige och i hela världen. Nu, jag också ska säga att vi som sitter här, vi alla är ansvariga att dela evangeliet. Gud har en arbete för oss och det är att dela evangeliet. Det är mission. Och vi som sitter här eller som är på webben, vi har en uppdrag att gå och dela evangeliet. Men jag också ska säga, om vi har mission, sen vi är en missionär. Våra församlingar är en missionärförsamling. Och en missionär har en budskap att dela med andra människor. Och budskap är Jesus är enda väg leder till himlen.
utan Jesus ingen är. Han dog på korset för min synder och för din synder också. Ta emot Jesus Kristus idag. Vi vet inte vad ska hända imorgon. Den här tiden är jätteviktiga för det att ta emot Jesus Kristus. Vi har en budskap och vi bad för Arboga. Det är våra Jerusalem. Vi ber för Västmanland och det är våra Judea. Vi ber för Sverige eftersom det är våra Samaria. Och sen vi ber för yttersta gren, det är hela världen. Så vi jobbar inte bara i Sverige, inte bara i Arboga, inte bara i Västmanland, inte bara i Sverige, men utomlands också. Om du vet inte, efter församlingen, efter gudstjänst, du kan läsa som är skrivet på väggen vår mission. Under det vår mission, det är vad vi gör. Nu, det är inte bara det, men det är som annat sak också. När vi gör missionärarbete, när vi är en missionär jobbar i samma område, Jerusalem, inte bara i Jerusalem, men i Judea och Samaria och till yttersta gräns. När vi arbetar i världen, det är olika kulturer också. Så varje kultur är, varje person i den där kulturen älskar dina kultur. Så vi som är hit, våra kulturer är olika än vi har i Pakistan och Indien. Vi har olika kulturer och vi har olika kulturskillnader. Vi måste veta vad är de. Men jag också ska säga att utan att känna till kultur kan vi göra något fel. Till exempel i Pakistan, det är exempel är inte bra, men det ska hjälpa oss att förstå. I Pakistan, vi som bodde i Pakistan, som bor i Pakistan, vi säger susu till urin. Att urin är susu. Men när urin hissa. Hissa. Okej, urin, ja. Så det är. Men i 2007 jag var i Malaysia och olika pakistani kyrkor, församlingarna bjuda mig att komma och predika. De sa till mig, vill du dricka susu? Jag sa, vad du säger? Han sa, susu? Men vad säger? Nej, jag aldrig. Det är inte bra vad du säger. Sen han sa, ingen problem. Kanske du förstår inte. Susu är mjölk. I malaysian språk. Så olika kultur, det är olika saker. Nu en malaysian person går i Pakistan också. Kan du dricka susu? Kanske pakistanska människor ska
blir mer arg på honom. Eftersom de vet att susu är urin, inte någon annan sak, inte mjölk. Så det betyder, utan att känna till kultur kan vi göra någon fel. Så det kan vara. I Pakistan, när jag började min andligt liv i Jesus Kristus, när vi hörde att han är missionär, så det var en tanke att en missionär är en vita person. Kommer från Europa, eller USA, eller Kanada, eller Australien. En missionär är som har en stor och dyrt bil. En missionär är som har en stor villa och mycket pengar. Det var en tanke var jag föddes. Även många i Pakistan tänker samma. Men jag tänker om att en missionär kan bo i tält utan mycket pengar. Om han har hjärta för Gud, han ska dela goda nyheter, budskap med dem som är förlorat. Så vi vet att pengar och boplats är bra. Men om en person har inte allt, sen han kan dela evangeliet med dem som är förlorat. Vi vet om Paulus och Silas när de var i fängelsen. De delade. Så vi allt har möjlighet att dela evangeliet var vi är. Själv har läst en text från Apostlagärningarna. Det var kapitel 17 och vers 22 till 28. Hit Paulus kom på båten i Athens. Det var 50 och 51 året. Han kommer till Athens på båten och innan han predikar och delar evangeliet, han hade en resa omkring hela Athens. Och han såg att han lite explorerade att vad de tänker om. Vad är deras kultur? Vad är deras tro? Först det var jättebra för honom att göra. För 3 sabbater han hade debatter med de som var filosofer och de var epikurier och de som var stoiker. Han hade debatt med dem. Men när han hade en möjlighet att dela evangeliet med dem, Gud hjälpte honom. Och när han såg i hela stad, det var mycket gudar som var avgudbilder i Athens. Så han tänkte i hans hjärta vad de avgudbilder kan göra för man. Ingenting. Och även i vers 2 står Paulus ställde sig då mitt på Areopagen och sade atenare, jag ser att ni
på alla sätt är mycket religiösa. Ni är jättereligiösa. Sen, när jag gick omkring och studerade era gudabilder fanns jag nämligen också ett altare. Men inskriften, vad? Åt en okänd Gud. Det ni tillber utan att känna. Det förkunnar jag nu för er. Så från hit han börjar han predikning när han var i bergen av Areopagus. I kapitel 15 också skrivet att det var andra missionresa av Paulus när han gick i Athens. Så vi ser att han började från deras kultur, det vad de gör, vad de bor. De är religiösa, men vad är deras religiös? Vem är deras Gud? Så när han explorerade Athens, han såg, där är en altare. Och det är en avgudbild. Och skrifter det ett okänd Gud. Och Paulus tänkte i hans hjärta, nu jag hade en budskap för dem som är atenare. Sen han började från hit, atenare, jag var i staden Athens och jag såg att du är mycket religiösa. Och kanske alla som var dit, de måste tänka på, det är jättefint att han vet att vi är jättereligiösa människor. De var kanske glada. Sen han sa, när jag gick omkring och studerade gudabilder, jag såg ett altar med inskriften åt en okänd Gud. Okänd Gud. En Gud, du vet inte vem han är. Sen Paulus börjar han predikning att jag vet vem det Gud är. Du vet inte, men jag vet att han är en som skapelse i hela världen. Och sen han börjar och går till Jesus Kristus budskap att han dog för våra synder. Och han uppstände efter 3 dagar. Så när han predikade dit, efter hans predikning, några människor kom till Jesus Kristus. De tar emot Jesus Kristus. Så han började från deras kultur. Han också sa att jag vet att det är din poet. Han också skrivit på honom. Så sen han började hans budskap. Så det är viktiga att veta vad religion som här med jag delar goda nyheter. Vad är hans bakgrund? Vad är hans kultur? Det är jättebra att veta. En sak mer jag ska säga hit. Det är jätteviktigt eftersom jag kommer från en kultur var muslimer och också kristen bo. Och det är, det är samma plats var Paulus predikade i Areopagosbergen. I ett år förut jag hade privilegium att gå och predika från samma plats. Men här, jag ska säga, i kristendom i Pakistan vi säger salam.
Salam is shalom. Hit i Sverige, när jag kom hit i 2014, först i Solna, sen i Gävle. Så jag hörde hej, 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 hej. Så jag kommer från en olika kultur. När jag såg dem säger hej, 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 hej. Vad de säger? De skojar med. Jo. Eftersom i Pakistan om pojkar spelar med varandra, om en pojke fäller ner, sen han ska säga han ska skoja att du fäller ner. Så jag tänkte att de säger hej, hej, vad de säger, varför? Varför inte good morning? De är vita person, de måste veta engelska. Varför de inte säger good morning? Men det var inte good morning. Det var bara hej, hej. Och sen jag var i Norrsundet nära Gävle. Det var en bibliotek. Och vi började våra ABCA i svenska språk. Och sen jag kom och veta att hej, hej är salam hit i Sverige. Men inte salam, men det är bara en sak att säga salam. I Pakistan vi säger salam. Och några som tänker om att jag har en jättebra utbildning, de ska kanske säga good morning. Det kan vara. Och sen i muslimer i Pakistan, de inte säger good morning. De inte säger salam. De säger assalamu alaikum. Assalamu alaikum. I alla arabiska peninsula, de säger assalamu alaikum. Det är en jättekänd sak jag ser över i Pakistan. Men det är en stor debatt mellan våra kristna och muslimer. Men kristen alltid frågar, kan vi säga assalamu alaikum eller inte? Assalamu alaikum betyder fred på dig. Det är inte oroligt. Det är inte dåligt. Jag säger, jo, vi kan säga det är bara i arabisk språk. Vi kan säga assalamu alaikum. När vi säger till muslimer i Europa, assalamu alaikum, de ska vara glada. Fred på det. Så när vi säger assalamu alaikum, här till muslimer, de ska glädja att du säger några saker det vi vet. Men kanske de ska inte mycket glädja när vi säger good morning eller bara salam. Så det betyder att om vi tänker om att jag ska vara en missionär med muslimer, sen vi måste lära känna kultur och deras lite språk och några ord. Det är jätteviktiga. Annat sak, en man är med byxor. I Pakistan vi har till 48 grader varm vädret. Men någon ska komma i våra kyrkan i församlingen med short, kort, byxor, trouser. Någon ska komma. Det är en kultur. Inte skriver i Bibeln. Men det är en kultur också. De ska ha en helt trouser eller byxor när de kom till kyrkan, församlingen. Om det är inte, om jag kom till kyrkan med en kort, en short, sen de ska tänka med att han är inte bra person. Det är en kultur.
och de tycker om det är inte respekt av Gud, eftersom hit är Guds närvaro att de tänker om. Sen när vi går till kyrkan, i våra församlingar, människor är utan skor. De har inte skor när de går inne i kyrkan. Alla skor ska vara ute i kyrkan. Och det är en viktiga. Några tid när någon visar mig i min videoer att jag har skor på hit. De tänker om det är en altar. Och jag är med skorna. Och de säger att varför du har skor, du inte lära sig att vi måste ta bort våra skor utan dörren. Så sen jag hjälper dem att vad är rätt sak jag måste göra. Sen kvinnor i våra kyrkan i Pakistan, när kom till våra gudstjänst, det är en annan sak vad jag säger. Att i våra församlingar, när kvinnor kom, alla kvinnor har en skaff i huvudet. Det är utan skaff, det är lite svårt att du ska säga att kvinnor är utan skaff. Även missionärkvinnor som går dit från Europa eller USA, de också använder skaff. Sen vi inte lämnar Bibeln på stolen eller under stolen eller på bänken, inte. Om vi lämnar, människor från gudstjänst ska säga, du vet inte, du inte respekterar Guds ord. Så vi måste respektera Guds ord. Jag var talkare, inte professionell, men många Guds tjänare kom till Pakistan och över 100 000 människor var dit i samlingen var jag var tolkar för det missionär. Men några missionärer vet inte om kultur. Så inte bara det, men han lämnade Bibeln på stolen var vi sitter, eller under stolen när de börjar predika våra bön. Eller, inte bara det, kanske när de ska säga, okej, pastor Navid ska komma och dela evangeliet, kanske han ska ha Bibeln fram hans paket. Det är inte bra i Pakistan att ha Bibeln i våra byxor eller under stolen eller över stolen. Det är inte bra. Och också, det är en annan sak. Det är oroligt för svenskar. Att vi serverar inte fika efter varje gudstjänst. Inte, hej. Det är oroligt. Ja. Så även människor inte ens någon tänker på fika. Nej, eftersom det är inte kultur. Det är inte kultur. Om i Pakistan det är en kafé utan mjölk, utan socker, bara svarta kafé. Om du presenterar mig i Pakistan, vi ska säga, skojar med. De har inte socker, inte mjölk. Vad är det? Det är inte bra. Kultur. Så vi kanske aldrig dricker kaffe. Men bara pakistanska och indian te är. Men det är olika saker vi måste veta när vi jobbar med muslimer. Men sen det är vissa missförstånd också.
Jag ska berätta kanske nästa gång i november. Jag ska ha en annan tid och om Jesus ska komma, inte innan det tid. Men det är vissa missförstånd mellan muslimer och kristna också. Muslimer är stolt över att säga Allah. De tänker om att Gud, vi i Urdu har en ord Khuda, det kommer från Persien, språk, men de persiska språk, men de inte säger Khuda. Det är många muslimer, de säger nej, inte Khuda, han är Allah. Så de säger om Allah att vad är han? De är stolt över att säga Allah, inte Khuda eller Gud. De tror inte på att treenig Gud är Gud, Fader, Son och Helige Ande. De inte tror på det. De bara säger Allah är Allah. Och Allah är inte treenig Gud också. Sen kristna tror på att tre gudar. De tycker om oss att kristna tror på att tre gudar som är Allah, Maria och Jesus. Det är en fysiskt tänke att Allah giftade med Maria och sen Maria föddes en barn som heter Isa. Det är deras tänka att vi kristna tror på det. Nej, vi inte tror på det. Vad vi tror, vi kan prata kanske när rätt tid ska komma sen. Sen en annan och sista sak jag ska säga. Och det är, de tänker om att vi är stolta på Koranen eftersom det är våra helig skrift. Och Koranen är den sista uppenbarelse från Gud till mänskligheten. De tänker om. Vad de tycker om Bibeln. Att Bibeln här förändrat och korrumperat av dess anhängare. Det efterföljare, inte anhängare, men efterföljaren. Vad han gjort? De förändrat och korrumperat Bibeln. Det är inte i samma Bibeln som de har idag. Eftersom det var förutsägelse om Muhammed i Bibeln. Förutsägelser i Bibeln om Muhammed, men nu vi kan inte se i det Bibeln. Så för att det Bibeln är inte samma. De tror på det. Nu, vad om Jesus Kristus? De inte säger Jesu Messi. De inte säger Jesus eller Jesus Kristus. De inte säger. De säger Isa. Men Isa i Koran är inte samma. Vi har Jesus Kristus i Bibeln. Det är mycket skillnaden. Men jag ska säga varför. Eftersom de säger han är bara en profet. Bara en profet. Jag tror Jesus var en profet. Men inte bara profet. Han var mer än profet. Han var Gud också och är. Sen de tänker om. Han är inte Gud och Guds son. Nej, han är inte Guds son. Eftersom Gud inte hade hustru. Det är fysiskt de tänker om. Se. Jesus Kristus inte dog på korset, men Allah har tagit honom upp till himlen. Han inte dog på korset, de tänker om. De säger han ska komma tillbaka, men ska vara muslim och han ska säga att inget annat Gud, bara Allah, än Muhammed är Guds apostel. Sen de säger att när han ska komma,
Han ska vara muslim och han ska bryta kors. Och sen han ska gifta sig och han ska ha barn. Han är inte frälsare av syndaren. Han är inte enda väg, men det är många vägar till himlen. De tycker om. Det är vad de säger. Men i Ordspråksboken kapitel 14 och vers 12 är: en väg kan verka rätt för en människa, men till slut leda till döden. Så det är bara en väg till himlen. Och det väg är Jesus Kristus, inte annat. Nu vi måste tänka på att en missionär jobb är inte lätt. Det är svårt. Vi behöver bön för dem som är våra missionärer, inte bara Sverige, men utomlands också. För deras svårigheter också. Och också att Gud hjälper dem att förstå kulturer, skillnader. Och sen kan dela evangeliet med dem. Vi måste be nu till slutning. Men vi måste tänka på att vad är min mission? Låt oss tänka på. Vad är min mission? Tänka på vad är min vision? Och tänk på vad är mina utmaningar när jag är en missionär. Hur jag delar min tro med dem som är förlorat. Vad jag vill lära känna i framtid. Vi måste bestämma och besluta. Vad tänker jag att hur kan jag vara välgörande för vårt församlingen? Hur kan jag vara beneficial för våra församlingen? Vi måste tänka på och be. Himmelske Far, vi är tacksamma att vi är inte förlorat nu. Vi är frälsare. Vi har frälsare, våra Jesus Kristus, Herren. Han är våra frälsare. Och nu när vi är fred, vi ber att hjälpa oss att lära känna mer och mer om mission och vision och om olika kulturer och religioner. Men vi ber att hjälpa oss att först vi lära känna att vad är budskap. Det ger liv till dem som är andligt dör. Hjälp oss, Fader. Vi är tacksamma för den här tiden. I Jesus namn vi ber. Amen. Om du har som utmaningar hit Esif och jag ska vara och vi ska be för det. Om du behöver några utmaningar och några svårigheter, kanske du kan dela din hjärta med Gud och sen med oss. Vi kan be för det. Gud välsigna dig. Tack så mycket.